Under många år har det kommit och gått par i kärleksrealityn, Bonde söker fru, och i år är det 18:e året i rad som programledaren Linda Lindorff guidar bönderna i kärlek. På programledaren Linda Lindorffs blogg uppdaterar hon tittarna om vad som komma ska och inför detta avsnitt utlovas en hel del dramatik. Bland annat hamnar en av deltagarna på sjukhus. Nu är det snart dags för avsnitt 2, och jag ska redan nu varna er för att en deltagare kommer att bli anklagad för fusk, och en annan fick åka till akuten för att kärlekskänslorna blev så starka att han blev sjuk, skriver Linda Lindorff på bloggen. Deltagarens hälsokamp gjorde förstås de andra deltagarna oroliga, och inte minst Linda Lindorff. Inspelningen fick avbrytas och deltagaren fick tillbringa kvällen på sjukhus under övervakning. Jag var så orolig. Jag vet ju vilken stark kraft kärleken är och hur maktlös man är när den tar över. I en sån här situation så blir det omskakande, skriver Linda på bloggen. Som om inte det vore nog uppstår konflikt mellan ett gäng brevskrivare, och en av dem anklagas för fusk. Det handlar såklart också om kärlek, men det landar ju fel eftersom person i fråga inte följt reglerna och då blir ju andra, som gjort det, lite sura, vissa mer än andra, skriver Linda på bloggen. Hon tillägger, jag ska inte avslöja för mycket, men kan väl säga som så att deltagaren då som gjort det man inte får, ja hen har gjort en extra utförlig research av sin bonde, och helt enkelt varit på besök och personligen överlämnat sitt kärleksbrev. Ja, ni kan ju gissa hur det landade när de andra brevskrivarna fick veta det, stämningen blev inte så god, skriver hon.